Regndropparna bråkar med fönsterblicken och dagen har knappt tagit fart. Men jag har inte sovit en endaste blund och funderat på allt jag vill vara. Har jag väntat för länge? Är jag fortfarande inte klar? Och vem är personen i reflektionen som skrattar och låtsas vara klar? Jag vill torka mina tårar. Jag vill hålla i din hand. Jag vill åka runt jorden, flyga till månen. Jag har allt för mycket bagage. Förlåt mig, men nu gör jag så allting blir bra. Jag matar den ena och svälter den andra. Fångad i mitten är jag. Något som brinner här inne, som bankar och sliter och drar, som verkligen ser mig och fortsätter be mig sluta och hålla tillbaka. Jag vill torka mina tårar. Jag vill hålla i din hand. Jag vill åka runt jorden och flyga till månen. Jag har allt för mycket bagage. Jag är grön utav avund på dem vars vägar går alldeles rakt. Säg mig hur gör man? Hjälp mig förstå. Jag har lagt det här pusslet så länge och bilden börjar bli klar. Men det känns som jag aldrig kommer förstå. Jag vill kasta alla tvivel. Jag vill hålla i din hand. Jag vill åka runt jorden och flyga till månen. Men jag har allt för mycket bagage. Jag vill torka mina tårar. Jag vill hålla i din hand. Jag vill hålla.